Stefan Romare, MMA-nytt här i Rom, Italien för MMA-EM. Bredvid mig står Redline Training Centers och Norrtäljes own Sebastian Gonzalez, som tyvärr åkte ut på ett jävligt snöpligt sätt mot Irland. Kan du berätta lite hur gick i matchen? Det gick en match mot Irland och han var ganska ful. Han körde ganska mycket ful knep. Slog mig bakom huvudet, tog tag i buren, jag skulle ta ner han. Han knämde pungen flera gånger. Och i tredje ronden rätt ordentligt. Och rätt alltså medvetet liksom. Så domaren bröt. Och sen så kom några andra domare och protesterade. Och tyckte att det var fel domslut. Och att han skulle få poängavdrag eller bli DQ-ad. Men så blev det inte. Så de gjorde technical decision på de två ronderna. Två första ronderna vi hade gått. Och utan att ta bort poängavdrag på hand som de skulle gjort. Så tyvärr förlorade jag på, jag vet inte om det var split eller om det var unanimous, men jag förlorade på domslut i alla fall. Så det var lite tråkigt. Men som sagt, du fick ett knä redan i första ronden, men du lyckades ändå kriga dig igenom matchen. Hur, för någon som aldrig egentligen blivit knäad i pungen ordentligt, hur mycket kraft har det? Och hur fan kommer man tillbaka efter någonting sånt? Alltså första knäet träffade mig, men det gick över efter någon minut. Jag fick andas, ta en liten paus. Så det kände jag inte påverka min prestation direkt. Men det andra knäet i tredje ronden, då kändes det som att min pung skulle, kula skulle hoppa ut. Så det var ett bull. Så villade jag, så fick jag lite mer än 5 minuter. Men sen hade de redan brutit matchen, så det är lite surt. Jag bad om att få köra klart den ronden i alla fall, men det är inte jag som makes the call, så att, det är vad det är. It is what it is, som de säger. Du är veteran, du har varit på jättemånga mästerskap. Var det här mästerskapet något annorlunda, eller kändes det som, kände du liksom, ja, men rutinerad och att allt gick ungefär som du hade förväntat dig? Alltså jag vet inte, det känns extremt bra den här gången, tror jag. Jag vet inte, jag har tränat väldigt annorlunda. Jag har haft väldigt mycket skador inför mästerskapet, men jag har tränat på bättre än någonsin. Det har inte stört mig överhuvudtaget, så som det kanske gjort inför andra mästerskap. Så jag hade egentligen inga ursäkter. Jag fick en tuff matchning i första matchen och det blev vad det blev. Man kan inte alltid styra över resultatet, man kan styra vad man själv gör. Och jag kan sätta stolthet att jag gjort det bästa jag kunnat hittills. Jag har tränat på bra, gjort det bästa jag kunnat av min situation. Och sen resultatet, det är vad det är. Jag hade velat annorlunda, men livet är så. Kan man inte göra någonting åt. Vad blir det här näst för dig då? Är det Stenor Training Camp till VM, eller tänker du tävla någonting innan det? Vi får se. Tanken var väl att jag snackades lite om en proffsdebut nu. Jag är min tränare. Men jag vet inte nu. Jag hade hoppats på att jag i alla fall får gå mer än en match här. Och få se och känna på. Men det kändes väldigt bra den stunden jag gick match. Så vi får se nu hur det blir med VM. Jag hörde något om en öppning till VM. Så vi får se vad som händer framöver. Och igår fick du chansen att utforska Rom lite grann. Är det första gången du är här? Och om det är det, vad tyckte du om Rom? Jag var i Rom för 9 år sedan på träningsläger. Då hade jag hållit på med en annan idrott. Och då var vi faktiskt här precis utanför Rom och Ostia också. Så att jag har varit här förut, jag har sett det. Men det var väldigt annorlunda att se det igår på kvällen. Och kunna se det i vuxen ålder och kunna gå runt. Det var inte alls vad som jag minns det. Det var mycket bättre. All right, men vi ser fram emot att se Norrtäljes own Sebastian Gonzalez tillbaka i buren. Trist avslut, men fan, du krigade på bra och som sagt, hoppas att se dig snart igen. Tack så mycket.